Ja, här var Andreas kök. Han har blivit inny där igen för ett litet dop. Så nu ska jag ha lite grillbuffé här. Så att just nu är jag med i kyrkan, så då håller jag på och förbereder grillarna och alla grilltillbehör. Så, det är här vi kommer stå och grilla då. Så att jag kommer köra lite vegetariska spett tillsammans med kycklingspett och även då spett med fläsk. Kött på då. Och här har vi då de vegetariska spetten. Så det är zucchini och det är ju lite svamp, rödlök och så paprika. Så har man ju bäddat in det här med lite grillolja och timjan så att det inte ska bli så torrt. Och så får vi lite extra grillkänsla på det här. Här har vi då fläskspetten. Och så har vi kycklingspetten här. Och ja, det är mycket mer. Jag har fler bakom mig här. Så att det här är inte det enda. När man är på såna här tillställningar så se till och tänk på allergier och håll isär det vegetariska med köttet och speciellt kyckling och fläsk också, så det inte blandas. Det kan ju finnas lite religioner och sånt där, så ta sånt där på allvar så kommer alltid fixa sig riktigt bra. Vegetariska spetten på och här har vi lite lägre värme för en liten lägre kolbädd. Så på med locket och så ska jag få stå en liten stund nu då och värma upp sig. Lite fläskkött på grillen. Och här gäller det att tänka på temperaturen också. Så 72 grader ska vara som en inne temperatur på de här. Så det får vi mäta sen och se till så att de är klara. Grönsakerna här inte ska torka ut allt för mycket. Så slänger vi på lite olja också. Fläskspetten, de här börjar se fantastiska ut. Utmaningarna när man står här ute och grillar är ju att man så gärna vill lyfta på de här små fina lockerna bara för att se hur det ser ut. Men det gäller att ha is i magen och lita på sin känsla och kanske sin skicklighet och sånt där. För det finns ett språk som man brukar säga, ett ordspråk som man brukar säga: if you look, it won't cook. Då har vi slängt på lite mer nytt grillkol. Så här ska vi ju börja köra kycklingspetten då. Och det passar ju perfekt då vi har haft grönsakerna här. Så det blir ingen kontaminering på det sättet. Här har vi ungefär 250 grader. Och jag tycker ungefär ganska bra att kunna grilla kycklingspetten på. Se vilken fin färg de här börjar få. Det här blir bra. Och fläsket står och grillar på där. Och så är det ingen fest utan grillkorv också. Det blir perfekt här att grilla till barnen. Gäster äter, verkar vara nöjda och glada. Det har varit en lyckad dag. Mm.